Hej och välkomna till Libers serie Språket är nyckeln, där vi i en rad filmklipp talar med Åsa Sibelius, tidigare förstelärare i svenska som andraspråk och även genreutbildare och numera läromedelsutvecklare här på Liber. Serien vänder sig till alla lärare som undervisar nyanlända och det handlar om ett arbetssätt som är lite annorlunda som också nu finns som bok i en bokserie helt enkelt, Startserien. Och idag ska vi prata mer om Start matematik och berätta lite grann om hur den boken kom till och vem du valde att samarbeta med. Ja, den kom till så att jag upptäckte att vi hade ingen mattebok som var skriven för nyanlända elever. Utan det var samma sak här, att man fick gå och titta och plocka då på mellanstadiet och så. Och då upptäckte jag Sara Ramsfeldt, som är matematiklärare, men också har arbetat med nyanlända elever i en förberedelsegrupp. Hon har även skrivit saker till matematikmodulen, i den språkmodulen som finns där. Så på Skolverket? Ja, på Skolverket. Mm. Så att jag tyckte att hon var högst lämplig att använda till det här. Mm. Och när det gäller matematik, vilka är de särskilda utmaningarna där när man är nyanländ? Matematik är ju språk. Det finns jättemycket språk som ibland har dubbeltydningar. Till exempel rymmer betyder ju då på vardagsspråk att man springer ifrån någon, medan det i matematikspråk när man pratar om volym, hur mycket det får plats. Och hur är boken uppbyggd? Alltså hur arbetar man med den? Det är först en genomgång vad ämnesområdet, till exempel bråk eller... Ja, precis, vad det är för någonting. Och då går det igenom bråksträck och täljare och nämnare och sådana saker. Och de här finns i en begreppslista som eleven då har plats till att översätta till sitt modersmål. Och sen finns det även en svensk matematisk förklaring till de här orden, som ibland kan vara illustrerade med en illustration eller att det är en mening. Mm. Och det här är ju inte på något sätt något heltäckande läromedel, utan det är en brygga mellan förberedelseklass och att så småningom slussas ut då i vanliga ämnesgrupper. Så att vilken nivå handlar det om? Ja, precis som du säger så är det inget grundläromedel, men det är vad eleven behöver för att när de då kommer ut i ordinarie klassundervisning. Att de har fått det matematiska språket. Ja, och att man också har arbetat med ämnesområdena. För det kan ju hända att man kommer från ett land där man inte har arbetat med bråk till exempel, fast man går i årskurs 7. Våra kursplaner ser olika ut i olika länder. Men boken är skriven och anpassad för äldre elever, så det är grundskolans senare del, och för språkintroduktion. Men eftersom man jobbar med stoff ifrån mellanstadiet så passar det ju också för elever som har skolbakgrund som är från år 5. Mm. Och vad finns det för bredvid material till det här som man kan hitta på liber.se? Ja, då finns det lärarhandledning med flera övningar man kan göra i klassrummet och med facit som ligger då gratis att ladda ner på vår hemsida. Mm. Och även smakprov som vi bjuder på. Ja, precis, ja. Som man också hämtar där. Mm. Tack så mycket för det tipset, Åsa, om Start matematik. Kika gärna på andra klipp så får ni fler tips om andra ämnesområden i den här serien.